Hästrasen fanns ju redan på 1200-talet i Holland. Svarta, lång man, tjock svans, stadiga, kraftiga och eleganta. Kommer ju från den provinsen Friesland i norra Holland. Som är känt för sina kanaler, floder, sjöar, vatten, land. Det som är intressant är ju att den får ju bara vara svart och den får inte ha något tecken. Den är som den gamla T-Forden. Man kunde köpa den i vilken färg som helst bara man tog svart. Ja. Det var så, de fanns också bara svarta. Ja. Det är ju bra. Och mankhöjden är mellan 150 och 170. Väldigt mäktiga hästar. Jag tycker de är vackra också. Jag tror aldrig jag har sett så långa pannluggar som de här har. Nej, det är väldigt effekt. Mycket maner. Vad de är, det har vi sett här inne också. De är väldigt populära som körhästar. Och tillsammans med den frisiska vagnen som har väldigt stora hjul är det en klassisk kombination. Får vi se om det kommer in något sånt ekipage här. Men de är ju vackra på sitt väldigt speciella sätt de här. Ja, det är det. Det är ju inga fullblod, men de är mäktiga, de är maffiga och de är säkert nog väldigt bekväma att rida. De verkar väldigt trevliga att ha att göra med, hantera. Ja, det verkar vara ett bra temperament och lättlärda. På 1600-talet så användes de som jordbrukshästar och körhästar. Mest. De har ju en specialitet de här, Gunilla. En klassisk ridkonst som heter barockridning. Ja, det stämmer. Det använder man frishästen till. Är det en sorts dressyr? Ja, det är en dressyr som just att man vill att hästen ska röra sig väldigt spektakulärt. Med den här benrörelsen som de här hästarna har. Med höga knän och aktiva haser. En detalj bara, men vilka svansar de har. Ja, och även tandluggen och manen. Och titta på hornskägget också, ja. Det är hår överallt. Ska följa de hästarna någon minut till och sen ska vi över till se andra lydiga hästar i lite annan form som har varit inne här på arenan och imponerat. Men kul att se, vi har pratat om det tidigare, Lotta, de här fantastiska holländska sporthästarna. Vilken klass det är på dem nu. På ettan och tvåan i OS. Ja, det är ju väl ledning holländska. I världen. Ja. Tyska hästarna och Parsival som vi får se här imorgon som förmodligen vinner Kyren här imorgon som har vunnit Grand Prix här inne idag med Adelinde Cornelissen. Så att detta tycker jag kan avsluta den här vackra uppvisningen med frisa hästarna. Så låter vi Maria ta över för att presentera kvällens sista attraktion. Varsågod Maria. Samtidigt som han då hoppar. Och det är ju inte alla hopphästar som klarar av det här. Och nu rider han lite dressyr här på sin hopphäst Emerton. Hör du vad ska hända nu då? Ja, och då har vi backat upp en av hästarna och vagn bakom.
på det här hindret. Och då ska vi se vad de tänker hitta på nu. En häst på varje sida. Oj. Det blir den där lite. De är ju väldigt liksom lätta typer de här, väldigt pigga och alerta. Ja, och väldigt kvicka i. Ja. Ska vi se, tänker han komma på detta mellan dem då möjligen? Jag tänker kuskarna här då. Ja. Perfekt. Ja, det är strålande. Och vagnhästarna stod ju stilla. Ja. Det var väl lika bra det kanske. Skulle vara lite nervig om jag var kuska. Ja. Då kommer han igen. Perfekt. Ah. Igen. Ja, har de en ännu svårare variant på det här? Vad ska det vara? Ja, de backar in den här vagnen i läge där. Ska han hoppa den då? Oj. Nej, men hörru. Hoppas nu att den står stilla. Det här är... Nej, men det är helt otroligt. Tack för en härlig uppfriskning. Applåder! Men, det är inte slutet. Nu ska körhästen och tävla med varandra. Den häst som är vacker. Det är väl lika vad vi säger i det där. Det är väl inget man precis ska försöka.